Hallå, hallå! Och tillbaka! Nu är vi tillbaka med en ny del och det är del 14-15 någonting tror jag. Nej, nej, mer. Ja, men 14-15. 16. Mm. Och ja, och hoppas första delen varit bra och ni gillar den förstås. Att ni älskar dem. Ja, att ni gillar oss. Gillar oss. Men nu ska vi köra något litet uppdrag här borta vi fick, tror jag. Hoppas det. Jag vet inte vad vi ska göra. Det är en blå gren här precis. Oh jävlar! Vad fan är det här? Bollar! Jävlar! Oh jävlar, dog du? Nej, jag dog inte. Skit, spring in här då. Och vad fan, en taxi? Nu ska vi se vad som är här. En till boss. Vad fan är det för jävla boss då? Han är farlig. Knockar till honom. Vad fan ska vi då? Men vi måste ju klara det här ju. Vi ska döda tillräckligt många. Men vi kommer inte klara det, vi kommer fejla. Nej, vi klarade precis. Fy fan vad tur vi hade. Okej, okay, jag dödade typ en, två. Vad ska vi nu då? Ja, vi ska bara döda så många som möjligt. Det står ju wave 2 av 4 där. Vi ska döda så många av de där gröna som möjligt. Då har flera stycken med ingen tänder. Jo då, det händer visst något. Det är bara många här. Det är en kvar någonstans. Så. Nu kommer fler. Det är olika vågar av fiender. Jaha. Det är det går ut på. Jäklar vad det sprängdes. Så den här delen blir lite mer skjutande än vanligt. Jag tror det. Men det är bara kul. Jag tror jag lyckas stöda en lagkamrat. Nu kommer fler fan också. Vad fan, han är under bilen. Han är i bilen. Vad fan. Lag. Mycket lag här i det här spelet kan jag säga. Okej, okay, den här personen som jag filmar nu. Han var nog. Och jag ser många lager hela tiden. Jag ser allt. Ni ser allt, ja. Åh, jag dödade typ fyra stycken på rad. Nice. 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 Kan vi inte få bara sokas eller något, eller? Det är fortfarande på way 2. Ja, det är många här. Jag skriver ner varandra. Fan vad är det där då? Fan är det här då? En röd springer ner dit. Vad är det som händer här? Yay, vi klarade tvåan också. Hur är det? Vi ska klara trean nu, kom igen. Vi ska liksom överleva de där 2 minuterna, det står ju där. Det blir svårare och svårare för varje gång här. Nej fan, nu får jag inte ladda om här. Och fan, det stod typ 2 minuter nyss och nu står det typ... Ja, vi klarar. Nu är det sista... Vet du det? Kom igen. Klara det här. Det är inte så svårt. Inte ens länge i alla fall. Det kanske blir svårare nu. Vad fan? Byt så ja. Vi ska klara det här i... Ja, det står väl hur mycket... Att riksa måste jag. Ja, jag vet. Jag ser det. Dog. Ja. Jag skjuter bara. Och jag gled på honom. Ja, jag såg den också.
could do this all day. Kommer det fler? Ja då. Men vi klarar det här nu. Det är säkert inte. Och där var det. Vad fan var det där då? Vad fan var det där för lag då? Massa lag. Mycket lag samtidigt. Vad fan var det här då? Han typ flög. Vad fan är det här för jävla skitlag? Ser du det här laget på honom eller? Nej, han ligger ner i marken. Ja, det är typ hans arm som fastnar i marken och typ gled över. Jag klarar det. Det var ganska lätt ju. Yay, complete! Vi kan köra vidare om vi vill. Vi kör vidare. Ja, vi kör vidare. Ja, vi kör vidare. Klarar det. Klarar det. Yay! Klarar det. Vi klarar det. Vi är the king. Vi kör... Oj, vi har fyra nya... Vilken ska vi ta? Ska vi ta... Vi har fyra olika uppdrag här. Ja, visst. Vi har... Vi kan ta den där då. Ja, det var ju lite fel uppdrag kanske. Men skitsam. Det är han igen. Ja, men vad fan var det där då? Vad fan? Jag gick igen dörren. Så det här för uppdrag nu. Ja, vi får se. Det var ju där, de här delarna har varit det sjukaste kul vi gjort idag. Jo. Och vi kommer ju avsluta på den serien. Nej. Vi kommer inte avsluta på den serien nu. Det är slut. Nej, fan. Nej, det ska vi inte behöva göra, tycker jag. Det är B1 och B2 på uppdrag. Exakt. Precis det jag tänkte säga nästan. Men jag tänkte säga typ T1 och T2 som är på uppdrag. Nu ska vi kolla på massa film. Någonting ska vi göra i det här rummet i alla fall. Eller här. Ska vi säga bara. And welcome to my place. And I come to think to you tonight. Nej, det är han igen. Men hoppa över. Kom igen, nu kör vi. Jag vill köra. Kom igen. Nu sjunger vi igen. Det är så himla kul. Vad fan? Vad fan då? Fan, nej, vänta då. Vad fan? Nej, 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 nej. Ja, vad fan är den där gröna eller något? Vi ska dit. Vi ska först åka till den här. Du ska titta och tuta nu. Ja. Och jag är en sån här eldkaster målet. Jäklar, åh, vad fan är det? Skjut bara. Okej, okay. Lite host. Okej, okay. Hur... Jag visslar på dem. Jag gjorde ju det. Ja, men. Det är ju ingenting. Men vad... Ja, nu. Eller vad fan hände? Nej! Fuck. Jag ska hoppa i bilen. Nej! Hoppa in igen. Kör! Fattar någon. Ja, men vi ska med dem där. Då. Kom hit! Jag sitter i bilen. Ja, vad fan. Okej, okay, bra. Fast bara en. Ska jag ha två? Så, nu så. Och sen ska vara med. Men lägga den i bagaget. Ja, det var ju sexigt. Ja. Nej, men... Du ska åka hem med dem. Jag vet inte vad vi ska göra. Hallå, det blir något sånt. Något blir det. Banana and naked dude. Nu
Jag lyssnar på hårdmusik. Jag vet inte, jag lyssnar på klassisk musik. Du kan ta nästa del nu, för det går 10 minuter.